En tjej i 20-årsåldern i en rullstol med snaggat hår kommer in i en gränd. Text. Kvinnor med funktionsnedsättning är utsatta för mer ojämlikhet än andra kvinnor. En tjej i 25-årsåldern med långt brunt hår sitter i rullstol och spelar fiol framför en laptop. En kvinna i 40-årsåldern med orange hår. Håret är uppsatt och luggen sträcker sig till ögonbrynen. Kvinnan sitter i rullstol, har en knallblå långärmad tröja med en väst utanpå. En svart kjol som går till knäna. Hon håller ett barn på cirka 2 år i handen. En kvinna i 35-årsåldern med brunt hår som sträcker sig till axlarna. Hon har en blå tröja på sig och sitter vid ett skrivbord och skriver på ett tangentbord. I bakgrunden hyllor med pärmar i olika färger. En kvinna i 50-årsåldern med blont, rakt hår som når till käken. Hon har svarta solglasögon på sig och en svart jacka med knytband i midjan. Hon sitter på en bänk och håller i sin vita käpp. I bakgrunden gröna löv som klättrar längs ett staket av trä. En tjej i 15-årsåldern. Hon har sitt bruna hår uppsatt i en fläta. På sig har hon ett vitt linne och ett par jeansshorts och ett par svarta gympaskor. Hon håller i kopplet till en svart labrador. Text. 40% har upplevt diskriminering och kränkande behandling. Källa. SCB. Kvinnan med den knallblåa tröjan och det orangea håret som håller hand med barnet nu bakifrån. Barnet tittar med stora ögon åt höger och vänder sig sedan nyfiket mot kameran bakom dem. Text. För att få de resurser jag behöver måste jag framstå som inkompetent. En kvinna i rullstol med solglasögon. Bakom henne en man också med solglasögon på sig. De står längst ut på en träbrygga. Runt om är det sandstrand och framför dem vatten. Båda tittar ut över vattnet. Text. Jag var 16 år när jag blev erbjuden förtidspension. Kvinnan i rullstol i svart lång klänning, tatuering på höger överarm, brunt hår uppsatt i hästsvans. Hon har böjt sig över mannen i linne och shorts som satt sig på bryggan. Hon håller ena armen runt hans axlar och pekar mot något utanför bild. De utstrålar lycka och ler. En tjej med kepsen bak och fram ovanpå sitt blonda långa hår står i ett bibliotek och tar ut en bok. Hon är i 16-årsåldern. Text. Min handläggare bad mig att dölja att jag har en CP-skada. Text. Minus 5 timmar mindre assistanstid per vecka. Källa. SCB. En kvinna i kontrast av ett fönster. Hon har boxningshandskar på sig och slår underifrån på mittsar som en annan person håller upp. Text. Män får mer och bättre hjälp än oss kvinnor. Kvinnan med rött hår och lugg sitter i en sal med en flygel. Hon dansar med rullstolen i en beige klänning. Text. När jag berättade allt jag är bra på drog de bort assistanstimmar. Kvinnan med fiolen spelar. Hon kommer sedan in i köket, tar ett använt glas och börjar diska. Text. Kvinnor med funktionsnedsättning har lägre andel heltidsarbete. Kvinnor 57%. Män 82% sysselsatta som arbetar heltid. Kvinnan på kontoret pratar teckenspråk med en man med grått hår. Hon sitter sedan vid sitt kontor igen och skriver på tangentbordet. Text. Jag förväntades jobba gratis. Kollegan fick högre lön. Han har ju familj. Text. 20% i risk för fattigdom. Källa. SCB. Kvinnan med den vita käppen går på en trottoar. På vägen bakom henne står bilar parkerade. Text. Hade bidragen följt konjunkturen hade de varit de dubbla. Kvinnan som dansar i rullstol i samma sal, nu med 2 stolar bredvid sig. Den ena stolen är lite mindre och där sitter hennes barn och tittar på henne. Tjejen i rullstol med snaggat hår längs en gågata bland andra människor. Text. Att leva på bidrag går inte. Du är alltid beroende av familj eller partner. Närbild på den svarta labradoren. Den har en väst på sig. På västen står det epilepsihund. Text.
Fler kvinnor med funktionsnedsättning har sämre ekonomisk buffert. 28% saknar mindre kontantmarginal. Källa SCB. Kvinnan vid stranden tittar ut mot vattnet. Hon tar sig sakta framåt på bryggan. Text. Jag får ofta tacka nej till sociala aktiviteter. Jag har inte råd. Tjejen i rullstol med snaggat hår har stannat på gatan. Hon sitter och tittar rakt in mot kameran. Kvinnan med vit käpp går längs en gata, förbi en bokhandel mot ett övergångsställe. En gul lastbil kör förbi på vägen innan kvinnan går över. Text. Varannan ung kvinna med funktionsnedsättning har upplevt problem med sin försörjning. Tjejen på biblioteket tar fram en annan bok och läser på baksidan. Text. 39% nedsatt psykiskt tillstånd. Källa SCB. När texten Vi kräver jämställdhet för alla kvinnor visas ser man bakom texten alla kvinnor som varit med i filmen. Kvinnorna tittar rakt in i kameran. Text. Hashtag Funktion Fam. Om ekonomisk trygghet för kvinnor med funktionsnedsättning. DHR. Delaktighet. Handlingskraft. Rörelsefrihet. Genomförs med bidrag från Jämställdhetsmyndigheten.